vill du ha ett varierande och roligt jobb där du styr din egen tid. Som timvikarie hos rekrytering och bemanningsenheten har du möjlighet att jobba med några av Region Gotlands viktiga jobb. Vi bemannar äldreomsorg, förskola, grundskola, fritids och måltid med personal. Vi behöver snabbt kunna ordna vikarier när ordinarie medarbetare är borta och vi är alltid öppna för att ta in nya i bemanningsenheten. Vi hoppas att det är du. Som timvikarie väljer du om du vill jobba inom äldreomsorgen eller med barn och ungdomar inom skolvärlden. Kanske vill du göra både och. Du kan också välja att arbeta som kock eller köksbiträde. Då förbereder, distribuerar och serverar du måltider till gäster i alla åldrar över hela Gotland. Utifrån de verksamheter du väljer får du introduktioner och relevanta utbildningar för att du ska känna dig trygg och redo inför dina kommande vikarieuppdrag. Som teamvikarie får du möjlighet att prova olika yrken. Du kommer att få kunskaper och erfarenheter som kan öppna flera dörrar och ge dig nya karriärmöjligheter. Låter det här som någonting för dig? Så här går det till. På gotland.se vikarie skickar du in din ansökan med CV och personligt brev. Du behöver också lämna ett utdrag ur belastningsregistret och ange referenser. Innan du börjar arbeta som timvikarie vill vi att du ska känna dig förberedd för att ta dig an ditt uppdrag. Vad du än är intresserad av får du en introduktion och rätt utbildning inom området. Du styr din egen tid och väljer själv när, var och hur mycket du jobbar. Du lägger in dina tillgängliga tider i vårt system och får ett sms när det dyker upp lediga pass som matchar dina önskemål. Du väljer sedan om du tackar ja eller nej. Vi är stolta över Region Gotlands medarbetare som varje dag gör en positiv skillnad i våra medborgares liv samtidigt som de är med och utvecklar Gotlands hållbarhet och livskraft. Läs mer och ansök på gotland.se vikaria. Välkommen med din ansökan!